Senare är det med Micke Yta här nu då. Sen, 3 och 4 på väg in i straffområdet också. Han inlägger komma här från Ali mot Jake Larsson i mål! Jake Larsson ger Örebro ledningen på bortaplan mot Malmö FF i den 27:e minuten. Han gör sitt andra mål för säsongen, Jake Larsson, och fint inlägg också från Hussein Ali. Gerčić med den bollen fram, den är inte alls dum. Han kan bli avslut till och med, och det blir det, och det är ett underbart nummer som ger Örebro ledningen i matchen. David Seger är det som tar emot så fint. Vill man gärna att känner att Örebro går tufft när han är ensam där. Besara! Vilken kanon! Nahim Besara skickar iväg för 2-0 för Örebro. Problem med uppspelet för Sirius, och sen går den till Besara som klipper till, och han skickar iväg en bomb. Det är 2-0 för Örebro. Vilken strut av Nahim Besara! Den passningen är lite tokig från Dagers Ståhl. Och Hymmet! Och Hymmet! Och Hymmet! Vilket mål! Och det är 2-2. Dennis Hymmet med sitt andra mål i matchen. Ingen superlycka passning, men bra Mårtensson som uppfattar. Och vad säger man om det där? Vänder upp och drar den rakt upp i krysset. Right, lyfter in. Ja, den är lite lurig. Nilsson i målet. Att hantera. Ja, den bollen är kvar i spel. Och här kommer Besara i mål!